Oj, jag ser helt sjuk ut. Ser ut som jag har snaggat håret som alla andra boys under karantäntiden. God morgon och välkomna till en ny vlogg. Jag har precis duschat, mitt hår är dyngsurt. Så att det är liksom inte ett smörpaket som ligger här bak, det är blött. Idag är det fredag, höll jag på att säga, för det känns verkligen som att det är fredag. Men det är torsdag. Och det är nästan som fredag, för imorgon är det valborg. Eller idag är det valborg, imorgon är det röd dag. Så då är vi lediga. Men jag tänkte att ni skulle få hänga med mig idag. Det händer massa roliga saker och det var länge sedan jag vloggade. Klockan är prick 10.00. Jag hade tänkt att gå upp, vad var det, 7.30 eller 8.00. Tidigt i alla fall. Gick upp ur sängen 9.30, så jag försov mig lite, om man säger så. Nu ska jag upp och göra frukost. Sen är det en engelska lektion. Sen så har jag faktiskt ingen annan skola idag, vilket är så skönt. Men jag slutar klockan 12 typ. Och då ska jag åka hem till min syster och så ska vi ha brunch. Jag kan visa min outfit. Because it's fucking sexy. Måste hinna städa mitt rum också innan jag åker. Jag vågar faktiskt inte ens visa det. Men jag har på mig sockor. Vet inte var de är ifrån. Mina nya favo pyjamasbyxor. Alltså det är som att ha på sig kall fucking sånger. Alltså det är så... Alltså de är så sköna. De är från Pink. Alltså. Och sen bara en college tjeja från Asos. Men nu börjar min mage kurra. Så att vi går upp och fixar frukost. Först kaffe. Sen älskar jag Berocca. Det är en sån här vitaminboost. Typ kosttillskott och koffein. Vitaminer, mineraler. Och det är typ det enda jag är sugen på när jag vaknar i morgonen. Alltså det är så gott. Jag vaknade upp med sjukt ont i huvudet också, så jag ska ta en trio. En sam yoghurt maybe. Och sen för det lär bli lite turkisk yoghurt. Vi har lite goda bär, blåbär och yoghurt hemma, så jag ska passa på. Använda dem till min yoghurt. All right, här har vi min frukost. Det blev en latte, eller vad är det? Är det en cappuccino? Ja. En cappuccino, Berocca, trio och sen turkisk yoghurt. Lite kakao, granola, jordgubbar, blåbär och honung. Jag har engelska nu och har en inlämning. Jag tycker det är så svårt att fatta uppgifter på hemdistans. Alltså, jag känner verkligen att jag behöver diskutera uppgiften med läraren för att förstå. Och nu står det bara massa text här och jag fattar ingenting. Det är så jobbigt. Hur känner ni med distansundervisning? Tycker ni att det är skönt eller jobbigt? Jag kan typ inte bestämma. Just nu tycker jag det är asskönt. Men samtidigt så vet jag att alltså, det känns som att mina betyg kommer bli sämre. Och det är så olika från ämne till ämne. Vi har skit mycket i vissa ämnen. Alltså mycket mer än vad vi skulle haft. Och i andra ämnen har vi ingenting. Och sen så vet jag typ om så här 3 veckor så har vi kursprov i matte och språk. Och då kommer det liksom vara på allt. Och så har vi typ inte ens pluggat, alltså haft så mycket lektioner. Nu under hemundervisningen. Så det måste man plugga på själv. Så det är lite stressigt. Men annars så har jag verkligen börjat vänja mig. Alltså det handlar ju typ bara om att få in rutiner. Gud, jag kan inte sitta still, ni ser skaka mina ben. Så fort man typ får in en rutin och vet liksom hur man ska strukturera upp det, så går det ju bra. Alltså nu kan jag typ inte ens tänka tanken av att sitta i en skolbänk. Tänk att gå upp 7 på morgonen och sitta i en skolbänk. Alltså det känns helt orimligt. Så där, nu känns outfiten ganska bra. Jag har satt på mig massa smycken. Kolla vilken fin ring. Det här är faktiskt en riktig blomma som har torkat. Så jävla fin. Jag tänkte säga min final outfit, men det här är inte min final outfit. För jag sätter på mig en hoodie istället för en jacka. För jag visste inte vilken, hur fan, vilken jacka ska man ha till sådana här byxor, helt ärligt. Så nu ser jag ut som en riktig jävla målargubbe. Typ. Snickar jeansdressen i... Jag har ett jättestort skavsår där, det där gjorde jätteont. Den är från Weekday, sen är jag på mig Converse, strumpor från Society Socks, hoodie från H&M och tröjan under är från Zara. Och en väska från Ralph Lauren. Nu ska jag i alla fall gå mot bussen. Let's go. Okej, vi har anlänt Alice. På vägen dit så köpte jag, eller på vägen hit, köpte jag avokado och sen ägg, så ska vi göra så här äggröre toast. Jag ska visa Alice, har fixat så fint. Kolla, här har vi lite Aperol. Wow. Och kungen har anlänt. Digging through the glove box, I thought I had a map in here. The driver's door doesn't lock, I bought the car my junior year.
Idag är det valborg, har vi sagt det. Och min plan är att jag ska vara här. Och sen så ska jag fira Lydia, hon fyller 18 imorgon. Så att hon ska ha födelsedagsmiddag ikväll. Det blir askul, så det kommer jag vlogga som fan på. Wow, har du gjort det? Det här är inspirerat av Gast. Ja, det är exakt samma. De har avokado och så har de sån här chili. Wow. Jag har nämligen skaffat två TikTok. Så att... Följ mig henne. Alrighty, så säger alltid min engelska. Jag och Tova och Sara har lagt upp en ny TikTok. Och en ny som vi kläder. Det här är ett av hennes plagg. Hon är så jävla duktig. Precis, Camilla. Jag ville att du skulle säga. Jag ska göra det. Jag verkligen jättefina hennes plagg. Jag kan klippa in några bilder på hennes plagg. Jag har bara kommit hem nu och ska göra ett grattiskort till Lydia. För vi ska på 18 års middag hemma. Så vi ska skriva ett litet kort. Vad de är sjukt. Jag vet inte sådana. Så om man klipper ut det här så kan man ju sätta den. Exakt. Okej, nu har jag tagit bort mitt smink och ska sminka om mig. Och här ligger Tova och ritar och ritar mandala. Mandala. Jag säger mandala. Mandalas. Mormor. Du har börjat snusa på ett. Annars är det mesta liv. Snille försöker filma. Nu har vi bråttom en glam. Tror du med din tandborste nu? Så. Men klassik att änglar borstar tänderna när man ska åka. Jag tror jag har gått flera gånger här med tandborsten i munnen än utan. Alltså helt ärligt. Ja. Spring! Nej! Det känns som att man ser livet. Tror ni inte att jag och Tova glömmer kortet hemma? Jo, vi glömde presentkortet hemma. Bästa! Nej, vi gör om det. Den är 18-årsmiddag. Okej, det blir jättekonstigt. Jag bara... Livia ska ha 18-årsmiddag. Jag har ju berättat det redan. I'm so fucking excited. Yes. And it's gonna be amazing. Det finns ingen människa på den här planeten som hypar sin födelsedag. Alltså jag har redan vet den här dagen, alltså i ett år nu. Det är helt sjukt. Gud vad kul att alla kunde komma. Hej allihopa, det här är min middag. Livia har fixat middag här till alla oss sex. Hörni, är det dags för 100 snabba igen eller? Gör du? Jag vet inte hur man håller en katt. Ta bara här. Så. Men bär. Visa lite vem som bestämmer. Åh oh, fy fan. Oh, det. Så. Och. Jävlar vilka klor. Ta en bild. Ska jag ta en bild? Okej, men jag tar en bild då. Skojar ju. Här är bra ljus. Outfit of today. Kallen är vintage. Byxen är mango. Jewelry.
Lastly, Cayun, Stockholm, and I don't know, Italia. And me are just like black and white. Här, nu ska jag och några kompisar i vår klass ha en liten show. 18 år, det här känns sjukt. Jag kan ta det. Jag kan ta det. Jag är bara så här, vi är dina kompisar i klassen. Vi vill bara att du ska veta att vi älskar dig så fucking mycket. Vi vet inte vad livet skulle vara utan dig. Och vi kanske har gjort en liten sång. Begifta dig med mig så jag kan få rida lille. Om du med dig på bilden. Lämna mig inte på skit. Björn driv prinsessan sa. Men det är vad du ska ta oss till. Är det någon mer på oss? Nedfylla anskommer och hämta anskommer och hämta in. Kyrra datum. Vagna dig blå och bra med blå och bra med sång. Man har hybris överlag men föreställs. Du har ju av dig till oss här. It's getting emotional. Livia, vi alla hoppas att du får en fantastisk 18-årsdag, även om den är imorgon. Men vi firar dig idag och vi firar dig fram till 12-slaget. Och då blir det rajtan tajtan och vi alla älskar dig. Hej, allt hej! En dag, dricker en dag! Fråga sig in i mitt liv haft en vän som dig. Det går inte annars att sjunga utan dig som inte jag saknar dig. Vi ser på dig, känslorna på hjärtans namn. Nu sitter vi här än en gång utan avslut på vloggen. Jag måste fan bli bättre på det här med att avsluta mina vloggar. Det är som att det har blivit en rutin. Jag har inte avslutat en enda vlogg på sistone. Annars hoppas jag att ni gillar videon så får ni inte glömma att följa mig på Instagram. Följ mig på YouTube. Prenumerera. Likea. Likea för mer video. Nej, jag skojar. Gud vad oseriös. Men jag är seriös. Följ mig på Insta och YouTube så ni inte missar när det kommer upp nya vloggar. Puss, puss, puss.